filme mest mulig av det fine været og minst mulig av det været der. Det noe du sa? Skyene gjør ikke sånn veldig fine bilder. Filming, i hvert fall. This is the vocal.
Okay. Det är finare att filma när det inte går så många folk för. Vi tar med era biljetter, så följer ni med mig så ska jag visa vart vi kommer att...